Vi ser ju en jättesnabb ökning av befolkningen som väljer att flytta till städerna. Och för att klara ta emot ett växande antal nya invånare i städerna så måste vi jobba på ett mycket mer offensivt sätt och se till att det finns bostäder. Det är en av de största utmaningarna. Och det är klart, när vi bygger så ska vi också bygga ekologiskt och hållbart. Vi vet också att vi behöver bygga ut infrastrukturen när mer människor flyttar, större pendlingsmöjligheter, städerna växer. Och då handlar det också om att där bygga en hållbar infrastruktur. Och jag tror och är övertygad om att bygget av staden på människornas villkor, på de gående och de cyklande och barnens villkor, ger också bättre städer rent socialt. Det skapar mötesplatserna. Hur går det för Malmö just i att omsätta kommissionens rekommendationer i politik som gör skillnad för Malmöborna? Mm. Så det Malmökommissionen faktiskt gjorde, den la fram en hel rad av konkreta förslag av insatser på hur vi ska få samman klasser och hur vi ska jobba med busskort till unga. Kan inte du berätta lite om hur Göteborgs stad jobbar just när det gäller satsningar kring miljövänligare trafik och vilken skillnad det gör också för staden och samarbete med näringsliv? Det senaste vi har gjort, och det finns liknande i storstäderna, men det är en total elbuss. Och den är så bra så den har vi försökt illustrera med, eftersom den är tyst och inte släpper ut något så kan vi köra in den i ett bibliotek. Men då kan man ju tänka sig en fortsättning på det. Förr har vi byggt hus och så har parkeringsplatserna varit längst ner i huset och så man tar tissen dit ner. Och man tänker att man bygger ett större hus och så har bussen längst ner. Så vi har hårdare krav och vår förhoppning är att de hårdare kraven kan bli nationella. Vi vill växa grönt. Vi vill skapa förutsättningar för att bryta de här klyftorna. Och det är där jag tror att det är viktigt att lyfta fram samarbetet, erfarenheterna mellan städerna. Och där är från regeringens sida har vi haft en väldigt tydlig prioritering. Det är jobben. Vi vill att Sverige ska ha den lägsta arbetslösheten. Om vi går före, ligger före och ligger i framkant och påbörjar klimatinvesteringarna eller axar upp klimatinvesteringarna, ja, det skapar ju jobb här och nu, men skapar ju också tillväxtförutsättningar senare. Vi har bestämt oss från de tre storstädernas sida, eller på våra initiativ, att mer formalisera samarbetet faktiskt. Okay. Att hitta sätt där vi jobbar med de politiska frågorna och blir då kraftfulla naturligtvis. Och jobba gentemot, höll jag på att säga, men faktiskt tillsammans med den nationella nivån. För att vi har ett gemensamt intresse. Att här finns en fantastisk tillväxtpotential, men för att riktigt ta tillvara den potentialen då måste vi från nationell nivå, alltså vi från regering och riksdag, samverka med regioner och med kommuner för att fullt ut kunna ta tillvara den tillväxtpotential som finns i Sverige för att vi ska kunna stå starka på den globala marknaden. Jag ägnar ganska mycket tid åt ESS. Inte minst så har vi en väldigt tät dialog värdländerna emellan. Sen har vi ju från svensk sida en hel del att fundera över hur vi ska maximera den svenska insatsen. Det är angeläget att vi gör det här till en nationell fråga som engagerar hela det svenska forskarsamhället och också väcker intresse i svenskt och internationellt näringsliv. Jag vill mycket gärna slå fast att vi ser det här, hela den här övelse, ser vi som en övelse som inte handlar om att Danmark alene ska ha utbyte av ES-anlägget. Jag tror att det är mycket viktigt att de två värdslande fortsätter det tätta samarbete vi har haft, mens det har varit ett rent dansk-svensk projekt och organiserat som ett aktieselskap. Jag tror att det är viktigt för att vi får det maximala utbyte av projektet, att de två världslägena arbetar tätt samman. Och att vi dessutom då tillsammans kan skapa den här fantastiska intellektuella miljön i Lund och runt anläggningarna som alla vill komma till. Vad gör regeringen åt de här frågorna? Ja, man kan säga så här att
när jag tidigare var huvudsekreterare i socialförsäkringsutredningen så fick vi faktiskt hade vi ett uppdrag kring just de här gränsgångarproblematiken i Norden. Mm. Det här liksom slukade typ alla resurser under en period. Ja, jag trodde verkligen vi var i mål på vissa saker och sen bara, nej, så krånglade det till sig igen. Men jag måste säga att det var faktiskt genuint komplicerat. Vi vill ju att arbetsmarknaden, alltså man ska kunna röra sig över liksom gränserna och jobba liksom både i Sverige och Danmark. Det handlar till exempel om att man måste vara, om man jobbar i Danmark ska man vara med i en dansk a-kassa och jobbar man i Sverige ska man vara med i en svensk a-kassa. Och då är det extremt petigt när man ska byta a-kassa och det måste vara på rätt på dagen. Och där skulle vi verkligen behöva göra om de reglerna. Det var faktiskt vad Köpenhamn betyder för oss. Att väldigt, väldigt många malmöbor, framförallt ungdomar, men även människor då som var relativt nyanlända skulle etablera sig på arbetsmarknaden. De kunde få sitt första arbete i Danmark. Men på något sätt är de här frågorna lite frånvarande då i den här rikssvenska debatten, vilket jag tycker är verkligen olyckligt. För jag håller helt med Andreas om att det här liksom att Nordens styrka har ju verkligen varit den här, ja men du vet, en rejäl rörlighet med över landsgränserna. Och det visar sig just att det var en otrolig brist på statistik och också att vi liksom inte, vi mäter inte alls hur viktigt inkomst- och sysselsättningsmässigt det är med att man jobbar i andra länder. Så att vi kunde se liksom att ja, Skånes största stad, Malmö, är bara en liten del av hela regionen. Och det är klart att och det finns flera, som Lund är också en väldigt viktig stad och andra. Och det gör att man inte heller liksom får riktigt en roll i den svenska debatten som man kanske borde ha.